så är det ett bra exempel på hur kommun och företag kan gå tillsammans och utveckla infrastrukturen. Det som också då sker, nu har jag ju nämnt en massa olika tekniker, och vi tar som kolfibret. Det som är fint med det också är att BMW har fått en otrolig kompetens att jobba då med det här lättviktsmaterialet. Det här lanserar man redan 2003, då är en modell som heter BMW M3, som är en, liksom, en prestandabil. Men där gjorde man en specialserie, så gjorde man ett kolfibertak. Och det kan ju tyckas som att det låter ju inte särskilt bra också det här. Det låter ju inte så snabb bil, släpper ut mycket. Men det, i sportsammanhang så är det väldigt bra med lätta material. Och du vet ni själva kanske, om man kör 200 meter i timmen i en kurva, väger taket 20 kilo eller om det väger 40 kilo, så har du en otrolig skillnad hur bilen uppför sig. Och där någonstans, utanför mig för djup på det, så där började kompetensen runt det här med att börja kunna hantera kolfiber i serieproduktion. Och det är dit jag vill komma. Så att därefter så finns det ett par andra modeller där man har satt kolfibertak för att få ner tyngdpunkten på bilen. Men där också då grunden i kompetensen då till att man börjar bygga hela bilar, så släppt. Som normalt sett är kanske förknippat med rena nischtillverkare som gör saker för hand, så kan BMW göra det här på löpande band. Och ur hela då i-projektet så kan man då se att saker och ting har kommit ner också ut på de andra modellerna. Som till exempel då, ja, kolfibret har kommit in i vissa bilar där man har en unik sammansättning där man binder stål i bilen tillsammans med kolfiber. Så du kan alltså minska materialets dimension på stål och i sin tur förstärka det med kolfiber för att vinna ett par kilo kanske. Men det kanske låter lite, men det börjar man, tar man lite här och där, så blir det totalt sett en summa. För det är också att bilarna blir lättare, man kan säga det, i grundkonstruktionen, men de blir samtidigt tyngre, för att idag krävs mycket mera kabelstammar som ligger i bilarna, för att kunderna förväntar sig mer uppkoppling, bilarna ska bli säkrare. Massa system för det gör då att det driver samtidigt upp vikten. Så det handlar hela tiden om en kompensation. Jag kan nämna också laserljusen, var BMW först ut med på BMW i8, som också är ett kolfiberkoncept, sportbilskoncept som man har skapat, som är en hybridbil helt enkelt, som har en väldigt liten förbränningsmotor på 1,5 liter, 3 cylindrar, 230 hästar på den, sen finns det en elmotor som sitter på 130 hästar. Tillsammans då skapar ett koncept som är både väldigt, väldigt snabbt och väldigt, väldigt effektivt. Och det var också BMW i8 också en bil som BMW visar att man kan bygga en sportbil utan att det ska behöva gå. Alltså att det inte bara behöver vara snabbt, det kan vara också hållbart och effektivt. Den bilen lanseras i alla fall med laserljus, och det har vi också nu sett att det börjar komma också ner i andra bilar. Och innebär laserljus, ja det är helt enkelt laserljus helt enkelt. Och det som är det fina med det är att man får väldigt bra, eller på så här lång sikt med det. Så att åker man på ett fält och det är mörkt ute, så har du en fri sikt på ungefär 600 meter. Och då ser man något. Givetvis, hela digitaliseringen. När man skapar i3an så handlar det också om att kunderna ska kunna följa sin bil. Alltså att man, det här med att ni känner, det vet ni idag. Det här, bilen lanseras 2013 och det är 5 år sedan. Tiden går fort. Men den här är fortfarande väldigt, väldigt aktuell. Men ni vet ju själva idag att man har medbilar, så har man, kan man till exempel se hur mycket laddning man har i telefonen när bilen står på laddning. Alla sådana saker, det satte man då långt innan. Det här var ju inget som man kom på 2013, utan den här think tanken 2007. Det var ju där man började sätta alla de här sakerna. Det var ju nästan innan smartphone-eran. Så förstod man hur viktigt det skulle vara med digitaliseringen. För kunderna att kunna följa sin bil, kunna styra sin bil med telefonen också. Och sen då givetvis då e-drive, som då vi kallar det för, alla våra så att säga elektrifierade bilar. Och den här loggan ser man på även våra hybridiserade bilar som vi har nu, 8 stycken utav. Så vi har två varianter på i3an och sen 8 stycken plug-in hybrider i flottan. Och dels att visa att det är en e-drive, och att visa att det är en hybridbil. Men sen finns det finns en liten säkerhetsaspekt i det också. De sitter här, emblemet sitter på C-stolpen. Så man har A framme vid rutan och sen har man mittstolp och sen vid bak. Vi ser stolpen bak, så sitter den här loggan, det är också för att
informera om att det är en hybridbil, och det är också inte minst för räddningstjänsten. Så den här lådan är någonting man kan ta bort från fabrik. Så den ska sitta där. För det är också en fråga. Vi har skapat ett form av ett ramverk som man kallar för ACES, alltså ACES. Och autonomous, alltså självkörande bilar, har ni säkert läst en hel del om. Och det är också något som är väldigt viktigt i framtiden. För det handlar om att man kan köra mer effektivt. Alltså när bilarna kan köra, de kan nästan köra bättre än oss själva idag. Alltså med automatlådorna växlar bättre än vad vi kan göra idag. Med, ja, vad ni är vana med när man kör manuellt. Så kan de växla bättre än vad vi gör. De kan förmodligen köra mycket bättre bil i framtiden när vi har ett system som kan hantera självkörande trafik, man säger, tillsammans.